Under tiden som gått sedan riksdagsinträdet har Sverigedemokraternas kvinnoförbund börjat blomma ut. Här i Almedalen har aktiviteten varit hög med kampanjande och flera torgmöten. SDTV fick en intervju med styrelseledamot Hanna Wig om jämställdhet, genus och varför SD-kvinnor behövs. Jo, självklart behövs ett kvinnoförbund för Sverigedemokraterna. Vi är en grupp starka kvinnor med många idéer och det. Och vi känner just det att Sverigedemokraterna har en sån kvinnovänlig politik. Men det kommer inte alltid fram. Och där så ser vi oss som ett komplement till Sverigedemokraternas moderparti. Och det är just det att vi ska fördjupa och förtydliga den politik som vi för. Om Sverigedemokraterna är ett kvinnovänligt parti, varför söker sig så få kvinnor till Sverigedemokraterna? Jag brukar egentligen inte vilja hålla på och skylla på media, men jag tror att det har varit en väldigt ensidig bild som har kommit ut om oss. Det är väldigt fokus på vissa frågor, andra frågor hamnar i skymundan. Och just därför så känner vi att vi måste verkligen börja tala högt om dessa så viktiga frågor och få ut dem. Hur ser det svenska jämställdhetsarbetet ut idag och hur kan vi förändra det? Jämställdhetsarbetet idag, som jag ser det, skulle jag närmast vilja beteckna som ett skämt. För att det handlar ingenting om jämställdhet. Det handlar om att man utmålar vissa grupper som offer, i det här fallet då kvinnor. Vi kan inte själva, vi måste ha hjälp, vi måste kvoteras. Vi är offer för patriarkala könsmaktsordningar. Och jag ställer inte upp på den bilden, utan kvinnor kan och vi är fullt kapabla på egen hand. Vi eftersträvar ett sant jämställt samhälle och inte det samhälle där alla andra är offer. Men något måste man ha gjort rätt ändå. Om man kollar på Sverige så är det ett av världens mest jämställda länder. Absolut. Vi säger inte att det arbete som har förts har varit helt av ondo. Men någonstans så har det gått över styr. Man har inte förstått när det har blivit för mycket helt enkelt. Vi ska prata lite om genus då. Idag påstås det från olika håll att könet är en social konstruktion. Finns det manligt och kvinnligt och det är bra i sådana fall? Eller är det ett hinder i vägen för individen? Nej, absolut inte. Faktum kvarstår att det finns ju biologiska kön. Det kan man inte argumentera emot. Så är faktum och det ger oss vissa olika förutsättningar. Men självklart så finns det även ett socialt kön. Men att man ska behöva motverka detta på det vis som görs idag, där man övergår som genuspedagogiken övergrepp emot barns identitet. Det är helt fel väg att gå. Du är ju själv mamma, Hanna. Har du märkt av det här när det gäller dina barn i förskola, omsorg och så vidare? Jag har faktiskt haft en väldigt tur. Jag bor på en mindre ort och hela den här hypen har inte riktigt kommit dit ännu. Det är helt okej att min dotter springer i rosa klänningar och att de dansar och de leker med dockor och allt detta, likväl som bilar. Jag ser det som att hennes intressen är ingenting som jag ska lägga mig i. Och sen att det är en tuff liten dam, det är ju en helt annan sak. Men att jag ser det som att barn måste få utvecklas åt det håll de vill. Och det är ingenting som jag ska lägga mig i och hålla på att styra om att hon måste leka med bilar istället för att leka med sina My Little Ponies. Det är ofta ett väldigt stort fokus på unga tjejer när det kommer till genuspedagogik. Men även unga pojkar drabbas av det här. På vilket sätt kan vi hjälpa dem? Ja, just det faktumet att man hela tiden påstår att flickor är små blyga varelser som hela tiden ska lyftas fram. Och pojkarna, de är högljudda, de ska tryckas tillbaka. Jag tycker det är en väldigt skrämmande syn att se på barn. Så att, som sagt, vi är emot hela det här genuspedagogiken som nu är ett obligatorium i förskolorna. Jag efterfrågar lite mer sunt bondförnuft i den här frågan, helt klart. För att man resonerar så om barn, att man helt ordnar dem efter sitt kön istället för vilka individer de är. Jag tror inte att det är hälsosamt för framtiden. Om vi ser på universitetsvärlden till exempel så kan vi se att 60% av alla som läser idag är kvinnor. Det är ett enormt jämställdhetsproblem. Varför pratar ingen om det här och hur kan vi lösa det?
Jag önskar att jag hade ett bra svar på den frågan. Hur ska vi lösa det här problemet? För att det är ju tyvärr så idag att männen ska ju piskas. Så är det. De orättvisor som har varit historiskt, det är nästan som att de ska straffas för det nu. Vi är ju för sann jämställdhet. Kvinnor och män ska ha samma förutsättningar. Och att man som idag då väljer att helt diskriminera männen som det faktiskt handlar om. Det är ju ett problem som man måste lösa på lång sikt. Det är ju ingenting man kan lösa över en natt. Men sann jämställdhet, det är där vi måste börja. Innebär sann jämställdhet å andra sidan att det måste vara 50-50 på alla arbetsplatser och på alla utbildningar? Nej, det tycker jag absolut inte att det måste vara. Sann jämställdhet är att man som individ, som person har möjligheterna att göra det man vill utan att hindras av vissa faktorer såsom kön. Det är där jämställdheten ligger, inte att man ska tvinga människor att bli på ett visst vis och tala om för de här människorna att det du känner, det är du påtvingad att känna. Att man sätter sig över andra människor på det viset, det funkar ju inte i längden. Jag tror att människor är fullt kapabla att själva avgöra vad de är intresserade av, vad de vill göra, och det är det man ska utgå ifrån. Till sist, Hanna, nämn de tre viktigaste områdena för SD-kvinnor. De tre viktigaste områdena för SD-kvinnor som vi lägger stort fokus på just nu, det är att kvinnor ska känna trygghet i samhället. Att familjepolitiken utformas så att människor har en valfrihet i hur de vill utforma sin vardag. Och slutligen jämställdhet. Det är oerhört viktigt att vi tar och sätter en motpol till det här vansinnet som gäller inom jämställdhetsdebatten idag. Hanna Wig, ledamot i SD-kvinnor. Tack så mycket. Tusen tack, det var jättetrevligt.